30 فيوتون eller 50 12, en vanlig kortlek innehåller 52 kort, 13 i varje färg. Du drar ett kort ur leken. Här är vi total, skriver jag här. 52. Eller man kan säga möjliga utfall. 13 varje färg. Okej. Så en spade. En spader. Så en spader. Hur många spader finns det? Det är bara 4. Nej. Alla. Det är bara det 13 av 52. Så har vi en fjärdedel är det då. Därför att det är 4 färger. 0,25 eller 25%. Det beror på vad ni vill svara till. Svara på. Om det är bråktal, decimaltal eller procentform. Okej. Vi spader kung. Så. Spader. Kung. Hur många spader kung finns det? Det är bara 1 av 52. Jag skulle inte svara i annat än det bråktal. C. Jag skulle bara svara i annat form när det är exakt, till exempel en fjärdedel, en femtedel. Men om det inte är det så lika gärna svara i brockform. Då får ni exakta svar. En kung. En kung. Hur många kungar finns det? Det finns 4 stycken av 52. Eller en trettondel. Alltså om jag dividerar det med 4 så får jag 13 där. D. En kung eller dam. En kung. Eller dam. Hur många kung eller dam där? Det är 8 stycken. Av 52. Som jag förkortar fortfarande med 4 så får jag 2 trettondelar.